land, krabbor och krabater. Skepp och hoj kan ni säga tillbaka. Skepp och hoj! Ja. Nu ska vi oss ut på det stora havet. Och jag heter styrman Silver. Och det är jag som får lov att styra det här fina skeppet. Och där, ni ser han som sitter där uppe. Och spejar. Det är Moltas. Väldigt mycket fiskmås. Han har utkik mot oss. Så ser han efter så vi inte krockar med någon val eller någon älg som är ute och simmar. Och så spelar han på sitt munspel när han hittar en ö med bananer. Så vi får något att äta. Och där, titta. Där har vi vår tama bläckfisk. Melker heter han. Jag berättar en hemlis till er. Om ni inte talar om det för någon, kan ni lova det? Ja, jo. Det är nämligen så här. Melker. Han är väldigt rädd för vatten. Och så tränar han sig i att vara modig. Genom att sitta längst ut på kanten här på skeppet. Ute på relingen. Så nära vattnet han kan komma. Så tränar han att inte vara rädd för vatten. Och jag har glömt att presentera kapten Guld, han som äger det här skeppet. Det är jag det. Kapten, ska vi ge oss iväg nu? Ja, det tycker jag. Ja. Då matar vi kölsvinet, ja. Och så håller vi in ankan. Ja, det måste vi hålla in ankan också. Åt vilket håll, har du kikat nu, åt vilket håll vi ska... Rakt fram? Rakt fram, ja. Ajaj, kapten. Det, så säger man. Det är som jag, fast baklänges. Kan ni säga det? Aj, aj, kapten! Aj, aj, kapten! Bombrodranator! Vi seglar åt öster, vi seglar åt väster, vi seglar åt söder och norr. Hej, och hot, segla på, sen seglar vi hem igen. Vi vinkar vi vinkar åt väster, vi vinkar åt söder och norr. Hej och hå, men vinka på, sen vinkar vi hem igen. Vi kikar åt öster, vi kikar åt väster, vi kikar åt söder och norr. Jag ser dig, sluta peta näsan. Hej och hå, kika på, sen kika vi hem igen. Vi gunga åt öster, vi gunga åt väster, vi gunga åt söder och norr. Hej och hå, gunga på, sen gunga vi hem igen. Åh, vad härligt, kapten, att gå iväg nu. Det känns ju riktigt bra. Och det luktar saltvatten och det. Och minst en sol skiner. Ja, men kapten, vet du vad jag tänker nu? Ibland händer det att folk frågar oss, vad brukar ni göra på båten på dagarna, ni som är sjörövare? Och då brukar vi säga att ja, vi seglar. Och så kikar ju du. Ja, vad gör vi och sen det är vi som blåser upp och pumpar upp sälarna och så spelar vi sälfotboll med dem. Ja, så skjuter vi riktiga strutar i kuset. Ja, vi rullar bara studsar. Och sen tar vi sådana där vingar och så, fjädrar från fåglar som de har tappat och så limmar vi på det på fiskar, på vanliga abborrar och så har vi flygfisk med dem. Ja, och så flyger de så fort så de får hicka. Jättekul, de tycker det är väldigt roligt. Men vad gör vi sjörövare med, kapten? Vad gör sjörövare? Vad sa du? Vi har skatter. Vi rövar skatter från de som har för mycket och så ger vi till de som har lite mindre. Så gör vi. Kapten, vi rövade ju en skattkista igår. Vi har ju inte tittat i den. Ska vi inte öppna den och se vad det är i den? Är du inte nyfiken? Den är min. Ja, den är din. Det är ju ditt skepp. Men kan inte vi andra få se vad det är i den då? Är ni nyfikna på vad det är i våran skattkista? Ja. Vill ni verkligen se det då? Ja. Då öppnar vi den. Jaha. Ja. Det är väl inget att vänta på. Nej, men vi öppnar. Ja. Det här är alltid lika spännande. Åh! Oh! Oh, hjälp vad det har tungat! Ta inte i
precis vad du fiser. Nej, jag ska försöka gå och hålla dig. Släpp inte taget nu. Det var nog det. Det var nog den tyngsta skrattkista jag har känt. Det var väldigt vad den var tung. Vad kan det vara i den när den är så tung? Det är ingen som svarar i alla fall. Du? En elefant? Ja. Eller en bil? En minielefant. Ska jag öppna den nu? Ja. Ja. Ett, två... Nej! Nej men tänk, kapten, tänk om du bara kläder i den. Då får vi skänka dem till myrorna. Ja. Eller till uff. Låda. Låda så alla blir glada och får kläder och blir varma. De som inga kläder har. De som inga kläder har. De slipper gå med rumpan på. Ja, så är det. Jag öppnar nu. En, två, och... Nej, nu kommer jag att tänka på... Tänk om det bara är mat i den. Då får vi skänka det till de som inte har någon mat så de blir mätta. Jag är väldigt hungrig nu, känner jag. Ja, jag är väldigt mätt för jag fick en, en limpsmörgås på Borg av min mamma igår. Vi hann inte med någon frukostskola idag. Nej, det gjorde vi inte med. Jag står med ändå, känner jag. Ja, det var ju skönt för dig. Jag är glad för din skull. Kapten, nu öppnar jag den. Nu kan vi inte stå här och bara vänta. Nej, men! Men titta, har ni sett? Det är ju renaste guld alltihop, nästan. Och titta, men nu det här, titta här, titta. Det här. Det här är inte gott, titta. Diamanter, såg ni? Nej, så är det inte. Titta, titta. De är mina allihop. Ja, de är dina, men du måste titta på dem. Du, det kan vara riktigt, riktigt fina där nere från Afrika. Eller? Nej, men... Jag tror att den här är slipad i gröna hö. Tror du det? Och den är från Köttkulla. Och den är från Röshult. Men då ska jag tala om för dig, kapten Gull, att den här briljantslipade diamanten, den är gjord hos Moppe och Moppe i Amsterdam, det känner jag igen. I Amsterdam gör de så fina. Lägg nu tillbaka, sitt till och lägg tillbaka den. Du kikar på den. Sitt till och lägg tillbaka, jag ser att den är äkta. Vilken då? Där. Lägg tillbaka den, den är min. Ja, men kanske finns något annat, vi får titta på den. En samhällspåse. Snus? Ja, snus, det vore gott. Det var länge sedan man snusade. Ja, det var länge sedan. Det är guldpengar. Titta så många guldpengar. Tänk om de är äkta. Tvärtäkta guld. Minst 37 karat. Vad ska du göra med dem då? Ja, de ska jag väl ha då eftersom jag har rövat dem. Kapten, vi kan göra som vi gör någon gång ibland. Vi kan dela rättvist. Det gör vi ibland. Ja. Jo. Dela rättvist. Det händer att vi gör det någon gång. Tycker ni att jag ska dela rättvist med henne? Ja. När jag har rövat dem. Ja, men jag har ju styrt. Ska jag verkligen det? Ja. Då gör jag det. Bara för att ni vill det så gör jag det. En till dig. Ja. Och två till mig. En till dig. Och två till mig. En till dig. Och två till mig. Och en till dig. Och två till mig. Nu är det rätt. Håll fram din hand, får jag se vad. Det här känns lite konstigt. Blev detta rättvist? Nej. För Melke fick ju inget. Nej. Nu ska jag dela rättvist med Melke. Ska se. Här har jag... Det är svårt att hålla. Två där. Ser ni? Och så en... Två där, lika många i varje hand. Nu ger jag Melke två. Så. Två till Melke. Och två till mig. Nu är det rättvist. Nu är det väl rättvist? Nu är det rättvist. Så skönt att det blir rättvist. Ja, då ger jag en. Då ger jag en. Måltas. Till Måltas. Han får en då. Och vad fint. Och så har jag så många kvar sen så att det räcker. Ja, vi fått allihopa. Nu är det rättvist. Ja, nu är det rättvist, ni sa. Men du, det kanske finns något annat skoj vi kan titta på eller dela rättvist eller något. Det ligger en trälåda där nu. Lyft upp den. Vad står det på den? Elefantens sån. En elefanttelefon. Elefanttelefon? Elefanttelefon? Man kanske ska stoppa snabeln där i.
Ja, men det är ju hål där. Den luktar lite elefant. Den låter ju. Du, det är ett munspel måste det vara. Ja. Spela lite. Du som är så bra på att spela munspel. Jag måste spela lite solo här kanske. Ja. Hon blev väl inte finare än mig?
bägge blir fina. Ja, det var det bästa jag har hört. Vi är båda lika fina. Det är det. Ja. Titta, då sätter den på elefantens huvud så kan han vakta den. Han får vakta den. Och nu vill jag sjunga en sång om en sjöman. En sjömansgosse som ska segla bort. Och så står hans lilla vän där och vinkar och så säger hon: har du något med dig till mig sen jag kommer hem? Jag tror att det är lite lätt. Men
heller inte mig. Hon menar mig. Men då var stort kvar. Fanden i plötsligt blek och grå. Oj då var stort kvar. Oj, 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 oj. Det är något ingen människa förstår. Varför jag är så illa mår. Bara på den klubban och går. Så vill jag heller inte mig. Nu mår du lite bättre, tror jag. Ja, lite. Så skönt. Inte så mycket, men lite. Se, en sång. En sång. En sång livar alltid upp. Ja, det gör det. Ja, det gör det. Är det klart att det är som en centrifug i magen? Känns det som en centrifug i magen? Ja. Kistan har tränne figuren.
Ryssan guld kokar kittelen full. För kistan var tränne figuren. Den ena är vår tok, den andra är vår tok. Den tredje den är kärleken den röda. Titta nu är han glad där och lite ledsen där, men han är mycket gladare och lugn faktiskt. Är du bra du med? Han är snäll och fin. Han ser lite ledsen ut i det ögat. Ja, lite. Men bara lite tycker jag. Vi kan sjunga hans älsklingssång. Det sitter lite bomull där. Bara en älsklingssång också. Ja, han har det. Den av vågorna och vindarna. Finns det svåra? Då kan vi ha fruktstund sen. Ja, kan ni den så? Kanske du får en papaya. Eller en kokosnöt. Lova inte för mycket. Vi har inte så mycket mat. En banan då. Vi sjunger. Sov alla vågor. Jag tror att ni kan den sången. Då får Pippi brukar sjunga den också. Sov alla vågor. I det havet nu. Sov alla havets vindar nu. Vågor och vindar som på havet var. Nu har de alla snart gått till ro. Ska vi prova allihopa nu en gång att sjunga? Är det bra, Melke? Sov alla vågor på vida havet nu. Sov alla havets vindar nu. Och kapten, nu kommer jag att tänka på en sak här. Hade inte du en annan båt innan du hade den här skutan? Jo, det hade jag. Jag hade en båt i äkta guld. Hade du? Minst 69 kvadrat. 69 kvadrat guld? 69 kvadrat guld. Var är den båten nu då? Och den hade sådana protoner. Protoner? Sådana där skidor som båten håller. Ja, som den flöt. Den var så fin. Och så rövade han bort den där lusen. Vem? Kapten Enben eller var det kapten Tvåben? Träben. Kapten Träben? Han rövade bort min fina båt när jag var inne i land och röva. Ja, men du har ju den här nu då. Den är väl inte lika fin. Nej. Du vet väl inte de har inte sett din gamla guld. De kan väl se den framför sig hur den gled i målbenet. Men nu, kapten, ta och sjung om din båt, får vi höra. Jag blir lite nyfiken på den. Har du något att spela med? Fast du är här, du ser ledsen, tror jag. Ledsen? Jag hade en gång en båt. Ja, det hade du, kapten. Med seger och fortkör. Ja. Men det var för länge sedan, så länge sedan. Svara mig du, var är den nu? Jag bara undrar, var är den nu? Jag hade en gång en båt med segel och på sjö. Men det var för länge sedan, så länge sedan. Kan jag sova? Var är min båt? Jag kan inte ens spela solo för att min båt är borta. Jag kommer i helt fel tonart. Vilken ton är du ledsen, kapten? Kapten, du ska inte vara ledsen. Jag är jätteledsen. Vad är min båt? Kom, jag ska berätta. Jag drar min båt. Min guldbåt, min fina guldbåt. Kapten, kom. Dumme träbil. Kom, sätt dig.
vara ledsen, Katrin. Jag tycker inte om när du är ledsen, vet du. Du, om du tänker så här, ibland är det så här i livet att man har någonting som man tycker väldigt mycket om, eller hur? Och så kanske det går sönder, eller så bara försvinner det och så vet man inte vad det är någonstans här. Men du, det är då man ska tänka så här, att, hör du på mig? Då kan man tänka så här, rätt vad det är så får man något annat fint istället, och det kanske är ännu bättre. Jag ska sjunga om lille Lasse för dig. Han hade en båt. Och så hände det sig så här. Han tappade bort sin båt. Men så hittade han den ute i vassen. Han trodde den var borta för alltid. Och så bara fanns den där. Så man ska aldrig ge upp hoppet. Lille Lasse sitter och gråter. Borta är hans fiskarebåt. Gråt inte du, lille Lasse, din båt den står ute i vassen, full med mörtar och löjor. Skulle det vara något bra då? Skulle det vara något bra med mörtar? Hur äckligt är inte det? Har du ätit mört någon gång? Nej. Det är bara ben och dy. Det smakar dy. Det finns inget kött i mellan benen, det är bara jätteäckligt. Jag känner en som tycker om mört. Det är synd om honom. Nej, tyckte inte jag på hans. Och du, det, hela båten var ju för att det är många mörtar kanske det var. Och löjor. Man kan inte ens ha det i kräftbura längre, för kräfterna har dött av det. Nej. Det finns inga längre frågor, vem som helst. Och sen så hörde Lasse någon som ropade så här, precis när det var lite konstigt. Lasse ro hem, Lasse ro hem, för mor har fått barn, hans mamma alltså då. Kon har fått kalv och suggan har fått 10 små grisar. Ja, nu var det ju lite bättre i alla fall, för då kan man ju grilla kotletter. Ja, men du ser, det finns alltid något att vara glad för. Ja. De kanske skulle ha mörtarna och mata grisarna. Han har bläckfiskar på sina stolar. Så fina. Ja, ser du det? Kanske några kusiner. Kapten, vad gör vi här? Jag sitter här. Vem är det som styr båt? Det är du. Nej, men det har det alltid varit. Det är väl hon är väl styrman. Nej, men jag sitter ju här nu. Men vem är det som kikar åt vilket håll jag ska styra, kapten? Det är ju jag. Det ser ni väl att jag sitter och kikar. Nej, var är kikaren? Nej, nu här kan vi inte visa. Nej, men nu får du skynda dig och styra båten åt rätt håll. Vi ska rakt fram. Ja, så. Det händer ju ingenting. Seglarna är ju inte uppe. Nej, nu måste vi upp seglen igen. Jag drog ju ner åt oss förut, eller hur? Ställ dig upp och hjälp oss. Du får ställa dig och få hjälpa oss. Det händer ju ingenting. Ta ni alla tampar och rep och sånt här. Ja, och hålla mata kölsvinet också. Ja. Först kommer ettan, sen kommer tvåan, så kommer trean, fyran kommer och femman går. Först kommer ettan, sen kommer tvåan, så kommer trean, fyran kommer och femman går. Vänta, kan vi bara slå två gånger också? Varför känner jag det sen? Det fattas en meter till, där ser du. Ta in nu ordentligt! Ja, får vi börja nu? Ja, ta in nu! Ja. Först kommer ettan, sen kommer tvåan, så kommer trean, fyran kommer och femman går. Ja! Tack, nu får ni sätta er. Nu är de uppe. Åh, titta vad det börjar blåsa redan. Kära någon vad det blåser igen. Det var här han sjönk. Sitter han där nere?
sjunger ut. Kan ni den här? Kan ni sången om Kalle Teodor? Ja, lite. Jag har sett den, det är väl säkert Pippi Långstrump, tror jag. För jag kan inte den heller. Jag är en väldigt glömsk kapten, så jag kommer att glömma av mig då och då. Och då får ni lova att ni hjälper till att sjunga. Och jag bara läsa lite här vad det står för anteckningar om den här, just den här sången. Kalle Teodor. Ska vi göra den i en rockversion? Minns du en sjöman för länge, länge sedan? Minns du hans namn? Kalle Teodor. Vad är det sen? Snart minns vi inte. Aldrig så ser du den sjömannen igen. Han vilar i havet, Kalle Teodor. Men en stormnatt kan du höra någon som ropar hej ho. Från havets djup det kommer och det låter så hej ho. Hej ho. Hej ho. Som en åsna. Vi ska äga i skeppet i kvar. Skeppet han seglar Kalle Teodor. Nu står han på botten och gråter i sin grav. Han vilar på botten Kalle Teodor. Men en stormnatt kan du höra någon som ropar hej då. Från havets djup det kommer och det låter så. Och så tar vi in då. Hej då. Det sjömen som på böljorna for. Det var en lille Kalle Teodor. Saknad av ingen men sörjd av sin mor. Det var den lille Kalle Teodor. På en stormnatt kan du höra någon som ropar hej ho. Från havets djup det kommer och det låter så. Hej ho. Jag känner för att spela ett solo, för att han var rolig. Ja! Kapten, tror du inte att Kalle Teodor är kompis med Josefin? Jo! Ha? Och, vad heter han? Fabian Olsson? Nej, Sjörövarfabbe. Men han är ju inte det. Han ligger hemma, tror jag. Alltså, han är hemma. Och lille Lasse är där kanske också. Det vet jag inte. Och men nu, Josefin, hon hade ju en skatt. Henne har ni väl hört om, va? Nej. Jo, men vänta. Josefin, hon hade en skatt. Alltså en sån här stor, tung sak som hon satt och trampade vid hela dagarna. Så sydde hon. Vad är det för något man syr med? En nål. Ja, en nål som sitter fast i en maskin. Och då blir det en symaskin. Och vet ni vad? Vet ni vad? Om ni håller takten nu, om ni tar fram era fötter framför er. Sitt kvar och bara fötter framför er. Så gör ni så här. Medan ni syr, så tänker jag skaka rumpa. Ja, men det är en bra idé. Så vi får lite takt på det hela. Det var en gång en flicka som hette Josefin. Symaskin, symaskin, hon hade och en festman som hette Jonathan. Jonathan, tan, tan, Jonathan. Och han var inte fager, men hon var lika dan. Lika dan, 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 lika, lika, lika dan. Han hade, har jag sjungit det? Att han hade en flicka som hette Josefin. Ja, han hade ju en båt. Ja. Han hade och en skuta. Han hade och en skuta. Och välja på. Upp och blåa välja på. Och den hade han fått ärva utav sin gamla mormor. Gamla mormors mor. Gamla mormors mormors mor. Han skrivade ett brev till sin kära Josefin. Kom med Josefin, fin, fin. Jose, Jose, Josefin.
fin. Simma fin, fin, fin. Simma mamma, mamma fin. Nu kan vi stampa och så får du spela. Nu får du. Får jag spela rumpsolo nu då? Ja, nu får du ha rumpsolo. Är ni med nu på rumpsolo? Ja, kom igen. I takt. Ja, stampa dig i takt här då. Härligt att det är en, ja. Och när de hade sin glatt på det blåa sjö, blåa sjö. In vid den gröna ö, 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 gröna Sitter fast. Jag tror vi måste kasta över något av vår ballast. Ja. Vet ni vad ballast är? Nej. Vet ni vad ballast är? Ja. Vad är det? Ett tre som man kastar på en båt. Och så drar och så ser man framåt och så och hur går det nu? Ja. Det var finurligt. Det var nästan rätt. Nästan rätt. Ja. Det var så nära man kunde komma. Ja. Ballast är det tyngsta på en båt som man måste kasta av båten ifall båten börjar sjunka. Så att den kommer upp igen? Så den kommer upp igen. Liksom den pluppar upp sådär. Men vad var det som Jonas han, vad var det Jonas han tyckte var tyngst på båten då? Det var nog... Den där. Den var väldigt tung. Symaskinen, tror inte jag. Jo. Så slängde han ballasten och det var symaskin. Symaskinet i vattnet. Syma mamma, mamma fin. Och efter den så slängde han sin kära Josefin. Blums! Varför gjorde han det? Han var väl inte riktigt med den då. Inte riktigt på gång. Han var väl lite ledsen kanske sen. Han blev ledsen sen. Josefin, fin, fin. Jose, Jose, Josefin. Nu går han där och sörjer sin kära Josefin. Josefin, fin, fin. Jose, Jose, Josefin. Som sitter där på havets djup. Och trampa simma fin, simma fin, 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 simma mamma, mamma fin. Men jag har sett i en bok att Josefin hon bara pratar hela tiden när jag ska skaka upp honom. Ja men skaka upp honom så pratar jag samtidigt. Josefin sitter där. Jag vill göra det lite fortare så jag får skaka lite sittare. Det var den vi rövade. Man måste bara spänna skinkorna ordentligt och så skaka. Den köpte vi inte alls. Vi rövade den i Egypten. Ja, det är äkta indisk bomull. Från Egypten. Från Egypten. Ja. Jo, men jag skulle säga att Josefin hon sitter där nere i vattnet och syr. Och så simmar fiskarna i hennes hår. Och så sitter Karateo och spelar munspel för henne. Och de håller väldigt bra där. Ja. Vad hungrig jag blev nu då. Ja, jag är också hungrig. Jag får inte vara ute så här sent egentligen för mamma. Vi måste jag... åka hem nu då. Vi har varit ute nästan 2 minuter över som mamma sa att vi skulle komma hem. Och då får jag kanske bara en vinstmöjlighet. Vi skyller oss. Ja, två. Ta fika. Vi ser om vi får se. Vi seglar åt öster, vi seglar åt öster, vi seglar åt öster. Vinkar mot öster.